Det är en... alltså själva målet med det är att göra en lesbisk valstuga. Men det är inte, inte riktigt kommit dit än. Men det var själva grundmålet. Vad tänker du ska ingå i en lesbisk valstuga? Vad är dina egna tankar? Ja, jag har ju då haft tankar om att det ska finnas en så här lesbisk hortelefon där. Som man ska kunna gå in och bara lyfta en lur gärna. Så ska den sitta någon i andra änden som ska kunna ha massa svar på lesbiska saker. Till exempel. Så tänker jag också att det ska finnas så här massa olika typer av lesbiskheter. Kanske en lesbisk person. Eller liksom lesbisk mat eller lesbiska kläder. Så här. Eller lesbisk lukt. Eller ja. Gärna många olika former och liksom. Alltså om man är lesbisk och gör lesbiskhet och kanske har varit i en lesbisk relation eller liksom synliggjort sin lesbiskhet i offentliga rum, eller inte i offentliga rum kanske heller, utan bara någonstans hemma typ, så kommer man ha en erfarenhet som liksom förändrar ens kanske politiska val eller hur man ser på så här, politik eller hur man ser på världen. Inte förändra, men jag tror att det, och det perspektivet känns ganska saknat i andra partier. Jag saknar jättemycket sådana. Mm. Alltså jag var, gjorde en lesbisk workshop typ i Linköping. Och då skulle alla så här försöka komma på någon lesbisk offentlig person. Och då var det två som var typ 15 som verkligen inte kunde komma på någon liksom, i Sverige. Någon svensk. Utan de fick googla och typ hittade någon så här amerikan. Och det känns så deppigt. Ja. Så att, ja, men också att jag liksom privat så ja, men liksom har haft så här ett queert umgänge, queera förebilder, men inte så många så här personer som bara jag har varit lesbisk länge eller liksom lever ett lesbiskt liv eller uttalat lesbiskt. Mm. Så att jag skulle vilja ha fler runt omkring mig och fler i offentlighet. Ja, vi har gjort 4. Alla som kommer hit får en sån här lesbisk korta och en, om man skriver sitt lesbiska namn eller sitt lesbiska alibi. Det har varit jättefint. Det känns som att det har varit ganska, eller jag har fått många som bara, åh, det var roligt och mysig stämning. Kanske inte var det du ville veta, men jag hade en präst i Växjö. Det här är så random. Som är så här en ascool transperson som är präst nu. Kanske inte ska säga dens namn, men den berättade i alla fall om att den var med på så här, eller hon var med på så här Rotary frukost där. Och då sågs de en gång i veckan och så bara snackade de. Och då hade hon liksom förut varit man, så det var ju en manlig grupp så här, men nu fick hon ändå vara med fortfarande som kvinna. Och ja, men jag tyckte att det kändes som en sån göttig grej att man bara äter frukost tillsammans och typ peppar varandra. Ja, men så, det var ju för att jag ville samla liksom lesbiska och göra helt lesbiska rum. Mm. Nu hade vi precis en sån här runda där man skulle tipsa om lesbiska filmer eller populärkultur. Och det var jättemånga grejer som jag aldrig hört talas om. Mm. Liksom. Så, och jag tänker att det är så att man liksom har ett litet nätverk och typ folk tror att det finns massa nätverk runt omkring, men det är ändå så här, det finns så mycket mer som man inte vet, tänker jag, som händer liksom. Mm.